Hallå, hallå. Idag är Albin tillbaka på kanalen. Och idag ska jag. Och då, idag har vi en ny gäst som heter Mohammed. Ja, och idag ska vi spela biljard. Då kör vi. Yes. Ja. Albin. Ja. Yes. Så här. Albin kommer vinna. Nej, jag ska vinna. Nej, jag tror aldrig att han kommer vinna. Vi får ja. Se. Ja, vi får se. Biljard. Yes. Yeah. Nej, men Albin. Oj, oj, oj. Den vinner. Ooh. Nice. Ja. Nej, men Albin. Vad gjorde du, Alvin? Nej. Vår lilla kissemiss. Ja. Ja, vem kommer ner en svarta, undrar man. Oh, ja, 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 det kommer gå ner. Yes. Jag har inte innan. Alltså, ja. Åh, yes. Oh, det kommer gå ner. Yes. Mamma. Albin, går det bra? Ja. Ja, det är bra. Åh, oh, nej, åh, oh, nej, åh, oh, nej. Oh, that's cool. Är det inte Albin? Jag vet inte. Yes. Undrar vem som leder. Albin kommer vinna. Nej. Jo. Visst, Albin, kommer du vinna? Ja, vi får se. Ja. Ja, vi får vänta och se. Vi tar den vita bollen. Ja. Så. Ja. Mm, sådär, det gick. Det gick. Yes. Ja, och igen. Ja, bra. Nu går det bra. Vilken har du? Har du halv Albin? Ja, det är bra. Då är det, det är nästan lika. Tack, jag vann. Ja, du vann med Hammer. Ja. Ja, men då får vi tacka oss. Gilla. Gilla eller kommentera. Och prenumerera. Och se på ringklockan. Och kommentera om ni vill ha en del 2 när vi spelar biljard. Tack för mig. Hej då. Hej då. Alvin. Säg hej då. Ja.